4. I följande trianglar ABC, RDE, en parallell transversal. Beräkna längden av sträckan som markerats med X. Okej, då har vi A nu då. Så har vi lilla triangel, eller stora triangel, säger vi. X, dividera med lilla triangel då, 4,4. Är lika med stora triangel igen, 15. Dividerat med lilla triangel. Ja, oh, det är någonting som inte stämmer på. Så multiplicerar vi båda led med 4,4. Båda led med 4,4. Så har vi x är lika med 15. Multiplicerar med 4,4, dividerar med 6,0. Så har vi, om jag kanske kan förkorta den med 3. Så har jag 5 där. Så har jag 2 där. Så har jag 2,5 där då. Okej, så har jag 4,4. Ah, just det, den här är 2,2. Om jag förkortar den med 2 igen, så det här är 1 nu. Och det här blir 2,2. Så har jag 2,2. Räknar här. Nej, den stannade inte. 2,2. 2,2. Multiplicerar med 5. Så har jag 0. Och så har jag 11. Det måste vara 11 centimeter. Så vi tittar på B. Jag tar en annan penna. Grön kanske. Inte tjockt. Så B. Så. Då har vi. Den som jag har använt i A är topptriangelsatsen. I B kan jag använda antingen topptriangelsatsen eller transversalsatsen. Så transversalsatsen först här i B. X dividerar med 6 är lika med 12 dividerar med 8. Så multiplicerar båda led med 6. Så har jag X är lika med. Den här blir, om jag förkortar det med 4, så den här är 3. Den här är 2. Så om jag förkortar med 2 igen, så det här är 3. Och det här är 2. Nej, det här är 1, förlåt. Så har vi 9 bara. Centimeter är x. Vill ni använda topptriangelsatsen, det går bra också. Så har jag den stora först, 6 plus x dividerar med 6. Den är mindre, den här är min. Mindre då. Är lika med den stor triangel först, det är 20. Och så den här sidan är 20. Dividerar med 8. Multiplicerar vi båda led med 6. Med 6. Så har jag. Jag kanske sätter in den. Så har jag 6. Och därmed x är lika med. Jag kan förkorta den här med 4. Så har jag 5 där. Har jag 2 där. Förkortar jag ännu mer. Med 2. Så har jag 1 där. Och 3 där. Så har jag 5. Multiplicerar med 3 är 15. Subtraherar vi båda led med 6, minus 6 där, så att den här blir 0. Så har jag x är lika med 9 centimeter. Kanske det är lättare, 9 där, centimeter.